My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq and to defend the world from grave danger. Torture was what the Al-Qaeda terrorists did to 3,000 Americans on 9/11. Another major piece of what America fought for in Iraq was lost today. Terrorsekten IS. Irak är en stat som löper stor risk att trasas sönder. Det ska bli blodigt, det ska bli en stor förstörelse, hoppas vi. Ja, explosioner, krig och terror nämns ofta i samband med Irak. Och det är inte helt oförtjänt. Landet har under lång tid brottats med olika konflikter och en hänsynslös diktatur. Men hur farligt är det egentligen idag? Frågar man till exempel utrikesdepartementen i Storbritannien, Sverige och USA råder inget tvivel om att Irak anses som ett osäkert land. USA menar till och med att man bör förbereda både testamente och begravning innan man åker. Och för svenskar lyfter UD en extra stor risk att åka dit efter sommarens koranbränningar. Men sen IS besegrades 2017 har Irak blivit mycket säkrare. Något som fick mig att drömma om att våga åka dit. Till ett land som ännu inte förändrats av turism och globalisering. Så i vintras 2023 gav jag mig ut på mitt livsäventyr. Efter min tid i Babylon var det dags att åka vidare. Min tanke var att besöka de heliga städerna Najaf och Karbala. Men jag var faktiskt inte helt säker på om jag kunde åka dit. Än så länge hade jag bara mötts av leenden och gästvänlighet i Irak. Men under en taxiresa blev jag varnad att åka dit på grund av koranbränningarna i Sverige. Taxichauffören menade att det inte var säkert som svensk. Najaf, Karbala. Najaf, Karbala. Ska vara ärlig och säga att taxichauffören skrämde mig lite där då. Han ringde någon kompis och så gjorde han så här halshuggar-tecknet mot mig om jag... alltså inte så att han hotade mig, han menade mer att det kan bli problem för dig i de här städerna. Jag måste kolla riktigt vad som gäller. För andra säger att det inte ska vara något problem alls. Det är svårt. Jag ska inte pusha någon gräns heller. Vi får se. Ja, här behövde jag mer info innan jag gav mig vidare. Så jag vände mig till min lokala vän, Ali Imran. Han som visade mig runt i Babylon i förra avsnittet. You know, just gonna ask you, when I came to the garage for Baghdad, my taxi driver asked me where I was from, and I said Sweden. And he asked where I was gonna go. And I said all around Iraq, Karbala, Najaf. But he said if I go to Karbala, Najaf, it's he did this because of the the Quran problems. By the way, who burned the Quran original from Iraq? Yeah, I know. Not Sweden. I know, but it's legal, you know. Yeah, so here in Iraq and all that, we know that everything have to pay what he did. Yeah. Personally. Yeah. Not if you are from Sweden, you have to pay what other Sweden did. It's his business, and it's his sins, not yours. Yeah. Everyone have to pay what did he did. Yeah. Have to pay for his actions. So for not me, the others. Najaf and Karbala will be the same as Baghdad. Yeah, of course, the same. The same. Efter Alis betryggande ord bestämde jag mig för att jag kunde åka till de heliga städerna. Först ut Najaf, staden som varje år besöks av miljontals shia-muslimer som en del av en årlig pilgrimsfärd. Ett av de kändaste målen i staden är den slående helgedomen där Imam Ali sägs vara begravd. Han har en central roll inom shia-islam och var kusin och svärson till profeten Muhammed. På grund av Najafs betydelse för shia-muslimer är det många som vill begravas här. Detta har skapat världens största gravplats och tillsammans med helgedomen hamnar gravplatsen på min lista över saker jag måste se i Najaf. Wow! Kolla här! Wadi al-Salam, som på svenska betyder fridens dal, är drygt 1400 år gammal och sträcker sig över en yta som är lika stor som 1300 fotbollsplaner. Här uppskattas det att mellan 5 och 6 miljoner människor ligger begravda.
Med andra ord skulle hela Norges befolkning få plats. Under kriget mot IS begravdes ungefär 200 personer per dag i Wadi al-Salam. Idag är trycket inte lika högt, men efterfrågan på att begravas på denna heliga plats är fortfarande stor. Detta har lett till en enorm brist på utrymme. I vissa områden kan man hitta gravar där upp till 50 personer ligger begravda, ovanpå varandra. Innan jag besöker Imam Alis helgedom tror jag att det är viktigt att snabbt gå in på några av skillnaderna mellan sunni och shia, de två huvudinriktningarna inom islam. Splittringen uppstod när Mohammeds efterträdare skulle utses. Shia-muslimer ville ha Imam Ali medan sunni-muslimer valde Mohammeds nära vän Abu Bakr. Shia-muslimer anser att ledarskapet är av andlig utnämning och bör gå inom Mohammeds släkt, medan sunni-muslimer istället tycker att ledaren bör utses genom konsensus eller val. Av världens 1,8 miljarder muslimer är cirka 90% sunni och 10% shia. De flesta shia-muslimer bor i Iran och södra Irak. Ja, jag har tagit mig till byggnaden som står i centrum för dagens minnesstund. Jag vet inte vad översättningen egentligen blir på svenska, men Imam Ali Holy Shrine. Ja, väl på plats här vid Imam Alis helgedom, som det heter på svenska, slås jag av vilken främmande plats jag faktiskt är på. Jag har aldrig känt mig mer som en outsider, och inte på ett negativt sätt, men det är en underlig känsla att stå här mitt bland allt folk som tar den här platsen och sin religion på ett enormt allvar, medan jag själv, som varken är troende eller vet särskilt mycket om islam, bara går runt här och tar in stämningen. Ja, jag vet inte, kanske förtjänar jag den blicken. Inne i helgedomen blir känslan bara starkare och starkare. Jag har fått olika svar på frågan om varför man gråter här. Vissa säger att det är den starka tron och känslan på plats som får tårarna att rinna, medan andra säger att folk sörjer Imam Ali. Längre in mot mitten av helgedomen, där Imam Alis gravplats ligger, är det strängt förbjudet att filma. Men genom helgedomens mediateam har jag i efterhand lyckats få tag i videomaterial som jag får visa upp. Och det är ju tur det. För gravplatsen är helt klart den vackraste delen av helgedomen. Här turas besökarna om att gå fram och visa sin uppskattning. Nästan alla vill röra vid gravplatsen, och även här ser jag folk som gråter medan andra pussar på väggarna. Det är svårt att beskriva känslan av att vara på en sån plats. När alla där inne tar religionen på så stort allvar sker något med rummet. Jag skulle inte kalla det för en spirituell upplevelse, men någonting kände jag när jag var där bland allt folk. Som många andra ställen i Irak har helgedomen en mörk historia. Augusti 2003 sprängdes en bilbomb här och 95 människor miste livet under terrorattacken som blev Iraks dödligaste det året. 2006 detonerade en självmordsbombare sin sprängladdning under en säkerhetskontroll vid en ingång till helgedomen. Denna gång dog 35 människor och 122 skadades. Ärren från attackerna märks tydligt genom den höga säkerheten på plats. För att komma in i helgedomen behöver man passera 3 separata säkerhetskontroller där både kroppsvisitationer och röntgen förekommer. Okej, tillbaka till helgedomen där jag just träffat de shoppingglada vännerna Ali och Zain som på det klassiskt irakiska sättet bjuder med mig på middag. Under min resa kommer det bli väldigt uppenbart för mig att iraker sällan äter måltider själva, och denna middag är inget undantag. Oftast beställer man in några få rätter som alla delar på, vilket är härligt så länge man inte har basilskräck.
Alla äter med samma sked som man äter med, alltså som man stoppar i munnen. Så det är, ja, här är jag. Det är som förra gången jag åt så här. Man äter med sin sked, stoppar i munnen och sen äter man något annat. Det är inga problem. Ingen basilskräck i Irak. Här har vi Sheikh Hamse. Khudr. Ja, uttalet kan man ju träna på. Men nu kommer huvudrätten. Då går det till så att man plockar kött och grönsaker med händerna och så lägger man det i sitt bröd. Kolla också att du inte redan har doppat brödet i hummus. Så här gör man här vid matbordet. Man tar sin det man vill ha på en liten bröd. Oh! Oj, olycka. Efter en helt utsökt måltid bestående av bland annat shish kebab, kycklingshawarma, grillade tomater och hummusbröd fanns det bara ett sätt att avsluta middagen. Jag pratar såklart om en generöst sockrad kopp chai. På vägen tillbaka mot hotellet kan jag bara konstatera att den första dagen i Najaf har varit helt otrolig. Och under morgondagen fortsatte staden att överträffa mina förväntningar. Jag är bara på mitt rum och så hör jag feta trummor utanför. Kan se om ni kan höra från mitt hål i badrummet. Ja, självklart måste jag gå ut och kolla vad det är som försiggår. Jag är mitt i det! Oj, oj, oj! Ingen aning vad det här är för något. I efterhand har jag lärt mig att detta var en ceremoni som kallas Zinazani, där människor uttrycker sin sorg över förlusten av olika imamer. Under dagens Zinazani kan man se mildare former av självskadebeteenden, såsom slag i ansiktet. Poängen bakom är att känna samma smärta som imamerna gjorde under deras martyrskap. Allvarligare fall av självskada, inklusive att skära sig själv, har förekommit och skapat kontrovers inom Shia-samhället, vilket har lett till kritik från ledare inom Shia-islam. På senare år har Zinazanis stil utvecklats från att vara mer passiv till att likna, i brist på bättre ord, ett rave. Ja, det är ju det här som är det bästa med att resa. Så man behöver inte åka till ett land helt i blindo, men ta gärna ett med en helt främmande religion och kultur, så kommer man överraskas och lära sig nytt gång på gång. Det har varit en sjuk upplevelse här i Najaf. Ja, men nu var det tyvärr dags att åka vidare. Ja, vi lämnar underbara Najaf nu för Karbala, som också är en helig stad i Irak. Jag kan typ lika lite om Karbala som Najaf egentligen, när jag kom till Najaf innan. Så det kan lika gärna bli en liknande upplevelse där. Men
Ja, jag vet inte vad jag ska förvänta mig. Jag kommer in helt blank igen och så får vi se vad slutresultatet blir. På vägen mot Karbala är det svårt att missa det som känns som en oändlig mängd bilder på döda soldater. All these Mosul fight, Mosul, Anbar, Fallujah, Tikrit, Samarra with Daesh. Chauffören förklarar att soldaterna har dött i kampen mot IS, eller Daesh som terrorgruppen kallas på arabiska. Många dog i striderna för att befria städer som Fallujah, Ramadi och Mosul. Iraks näst största stad som IS erövrade sommaren 2014. This Biyada Karbala. Trots språkbarriären lyckades jag och min förare Yasser kommunicera. Och han berättar lite om Arbain. Den årliga pilgrimsfärden som tar plats på just den här motorvägen vi åker på. Mellan Najaf och Karbala. Varje år samlas miljontals shia-muslimer här. För att genomföra den 8 mil långa vandringen mellan städerna. Det är svårt att uppskatta hur många det är som faktiskt deltar. Men irakiska källor menar att mellan 22 och 17 miljoner människor deltagit som mest. Vilket gör Arbain till en av de största folksamlingarna i hela världen. Så det tar en timme att köra. Och min förare berättar då att det tar 3 dagar att gå och genomföra den här pilgrimsfärden. Och längs vägen då, på den här motorvägen, så är det ju ganska dött året runt. Förutom de dagarna där det öppnas upp butiker och logistik, hotell längs hela vägen. 3 dagar tar det att gå. Det har varit riktigt häftigt att uppleva någon gång, men jag fick inte till timingen. Det hade redan skett när jag planerade min Irakresa. Han berättade också att vissa personer går till och med hela vägen från Basra, vilket är i den södraste delen av Irak. Och då ska det ta 10 dagar att gå hit. Eller gå till Karbala. Något som jag tycker är helt otroligt är att längs motorvägen, som då fylls av restauranger och hotell för att bistå de enorma folkmassorna, är det alltså helt gratis med mat, vatten och logi. Jag har ju märkt att irakier är gästvänliga, men att bjuda över 20 miljoner människor på mat och boende är ju en helt annan nivå. Karbala nu? Ja. Då var vi framme. Ska vi se vad jag ska hoppa av och hitta hotell. Shukran! Ja, jag tror jag ska gå igenom den här kontrollen här bakom mig, så kameran åker ner. Ja, de fortsätter ju vara supertrevliga här. Det blev lite tumult där med kameran genom säkerhetskontrollen och så skulle jag vidare till någon annan snubbe. Men det var ju inte så att det var seriöst och surt eller allvarligt. De bara följde med mig, alla frågade var jag kom ifrån, ville skaka hand. Och sen när jag visade kameran för den här killen som skulle bestämma, så han bara nej, gå. Så han tyckte den var för liten. Det är bara en liten kamera. Det är inte så att jag kommer här som något tv-team. När mörkret lagt sig hade jag tagit mig till Karbalas 2 helgedomar där Imam Hussein och Imam Abbas ligger begravda. Imamerna sägs ha dött i strid under slaget vid Karbala år 680 efter Kristus. Slaget är en stor anledning till stadens religiösa betydelse. Upplevelsen vid helgedomarna var ganska lik den i Najaf. Båda platserna är fulla av människor och ljudet av bönutrop från högtalarna blandas med böner från besökare. Men tyvärr verkar kamerapolicyn här i Karbala vara hårdare vad gäller filmandet inne i helgedomarna. Frågade om det gick att få något tillstånd att filma där inne som i Najaf då, men det var impossible, sa de. Hur som helst så jag fick ju låsa in min kamera i, få nyckelknippa och sen gav jag mig in. Men man får filma med mobilen av någon anledning. Så ni får se hur det ser ut där. Otrolig känsla.
Ja, vad ska man säga? Helt fantastiskt vackert här inne i Imam Husseins helgedom. Och precis som i Najaf var det gravplatsen som var allra vackrast. Men det var såklart förbjudet att filma och denna gången lyckades jag inte få tag i något proffsigt videomaterial. Men som tur var hade jag en liten backup-plan i form av att jag smygfilmade med mobilen. Filmsnuttarna är lite halvtaskiga, men de är bättre än inget. Tyvärr så kryllade det av vakter och jag kunde inte ens se vad jag filmade. Så ni får nöja er med mycket takbilder. Men det är ju inte direkt fult i taket. Igen, jag slås ju av samma känsla som i Najaf. Jag går runt där. Jag känner mig som ett barn. För jag kan ingenting om det här. Lite kan jag, men jag kan ju absolut ingenting i jämförelse med någon här runt om mig. Jag går runt och är rädd för att göra fel, bryta någon gyllene regel. Jag får imposter syndrome, som att jag ska bli avslöjad även om jag får vara här. Jag känner någon konstig uppskattning. Och så känner jag hur fantastiskt det är att resa på det här sättet. Ja, för att knyta ihop säcken kan jag snabbt konstatera att Ali hade rätt i början av avsnittet. Mottagandet i Irak fortsatte vara lika bra som innan och jag är otroligt glad över att jag åkte hit till de heliga städerna. Stort tack till alla som har kollat och jag hoppas att ni är taggade på att se mer av denna reseserie. I nästa avsnitt tar jag mig till Samarra, en stad som kontrolleras av Shia-miliser och där Iraks regering har väldigt lite makt. Här går det inte riktigt som planerat och jag stöter på resans första riktigt läskiga upplevelse. بس قل لي انت وين بيتكم؟ وين جيك؟ بس قل لي وين بيتكم؟ سامرة انا على ابوك حشر يومانيين لا بحب سامرة تعال امشي بساعة تعال يا نبل يا ابن النبل يلا خلاص تعال ننزل هنا وين ننزل هنا؟ لا Jag önskar att jag hade kunnat filma de senaste 2 timmarna. Men det har varit ganska krångligt och omöjligt på ett sätt.